Ja, så har vi kommit till en annan del av Maurice Ravels vals noble et sentimental. Och där är lite forskjellige karaktär på det här valsen. I video gått att en vals kan vara mer langsam och den kan vara mer hotig. Och det gäller också för det här, för den här kompositionen. Och den första valsen i den här annan avdelningen, det är en mer hotig vals. Livlig och hotig vals som följs är en mer långsam och lite mer sentimentell vals som han har skrivit någon text där Maurice Ravel att den ska spelas med en mer intim känsla. Och jag vill nog säga att det är lite erotisk. Det var ju populärt vid den tiden också i Frankrike och där man gick upp i erotiska berättelser och så vidare. Men den har lite av den atmosfären. Och den följs i sin tur av en Maja Hurtig vals. Och så kommer det till sist en vals i tre delar som begynner med det här lite som den första vals, Maja Festlig. Och det avlöses av en Maja Hurtig vals och så kommer det tillbaka och konkluderas med den här festliga vals. Det är de satser som kommer in i den sista avdelningen som heter epilog. Och jag ska förklara senare med det här med epilog, vad det innebär. För det kommer konklusionen med det här Ravels tankar om dubbelpoliteten och enpoliteten. Det vet jag inte något om, men man kan få tolka det så. Att det är nostalgi och det är en sann av det här gamla med män och kvinnor, men samtidigt det tillhör dörtid, alltså det är inte någon som gäller i framtiden. Kan man sluka på den? Så? Den är sluka.